Du, ska vi prova med att börja med en svällare? Vam! Så. Så blir det som en start. Glömde vi att testa förut. Ja, så här alltså. Vi ska åka till några av Sveriges mest folkkära artister. De har fått välja låt själv. En låt som har gjort att karriären har blivit det den har blivit. Vi har med oss en hel ambulerande studio. Så vi ska kunna rigga upp den här var som helst. Så vi ska åka hem till artister. Det man vill ha ut av det här är väl att förmedla en känsla av vad det är man håller på med. Det ska bli intressant att höra deras val av låtar och kul att spela dem. Svårast är alltid tekniska. Teknik att ställa till. Och eftersom jag är ansvarig tekniker så tycker jag att det ska bli otroligt kul. Jag vet inte om någon har gjort något sånt här förut. Skitbra! Ja, men det är det som vi... Tjena! Titta i kockkläderna. Jajamän! Kockrock. Jag heter Kalle Moraeus och jag är musiker och vi ska ju göra ett litet nedslag i 70-talet och gröna vågen. Jag fick ju frågan inför det här projektet vad det är för låt som har betytt mest för mig i livet. Och jag har faktiskt ingen sån låt. Utan det är mer det här tillfället då jag hör Kebnekaise första gången. Som jag liksom förstår att det är musiker jag ska bli. Jag är ju äldst i bandet, men det är fortfarande lite före min tid. Men det var ju liksom en annan värld rent musikaliskt. Sen är det ju folkmusiken. Och just den här mixen av folkmusik och 70-tal. Det är ju det är väldigt mycket typiskt Kalle. Så det här känns ju fantastiskt bra alltså. Ett så här riktigt gammalt trähus. Det har varit mycket jobb att försöka ära upp låten till det vi vill ha. Och vi vet ju inte riktigt vad vi vill ha den. Det är det som är så kul. Att vi försöker hitta rätt. Vi stannar upp där och vi får se om vi ska göra ett som vi kallar för stipendievarningsimprovisationsområde. Eller om vi bara tar en extra takt. Ja, just det. Eller om vi väljer att göra det nästa gång vi är vid den punkten. Ja. Men jag tycker att vi vilar åtminstone en takt. Eller lite 2 takt. Eller vad det nu känns naturligt. För det är så jävla stressigt tycker jag att gå på melodin direkt. Ja. Nej, nu var du en för sen. Nej, men bassolot kommer väl sen efter det? Ja, men du ska upp på det. Ja, alltså vad vill du Spelar du det eller vad? Det största utmaningen med alltihop, det är att försöka komma ihåg allting. För det är egentligen bara tre delar i låten. Men att komma ihåg när varje del ska spelas och hur många gånger och när den slutar och vem som ska spela det just den gången. Liksom, en gång är det bas och en gång är det någonting annat. Det är att komma ihåg. Det är det som är den stora utmaningen. Det är liksom inte, ingenting är jättesvårt att spela, men att komma ihåg och få liksom pusslet så alla drar åt samma håll. Det är utmaningen. Jag tänkte på den här låten som vi ska spela idag nu då. Vad är din liksom anknytning till det? Alltså det kom ju där i början på 70-talet. Hippierörelsen tog ett steg närmare landsbygden och i och med det så blomstrade folkmusiken till. Va? Men så kom det också liksom varianter på folkmusiken då, alltså i form av till exempel då Kebnekaise som helt plötsligt plockade upp de traditionella pop- och rockinstrumenten och klädde folkmusiken i de kläderna. De var ju verkligen bidragande orsaker till att människor fick upp ögonen för vår egen kultur. För att före det så var det nästan som en museal verksamhet bara med äldre människor som satt nästan bara och spelade för sig själv. Liksom. Vem vet i Sverige idag att vi har 10 000-tals ungdomar som spelar folkmusik?
För vi ser det aldrig på tv. Nej, exakt. Och det är samma krig idag som det kriget har alltid funnits. Men då på 70-talet då hände det någonting stort. Och det var det att folkmusiken fullständigt slog ner som en bomb. Ja. Ibland ungdomarna. Behöver vi repa någon del för sig igen eller ska vi bara köra? Vi kör och testar. Och blir det fel så... Nej, okej. Blir det annorlunda så stoppar vi inte. Utan då kör vi på och låtsas som att vi har spelat rätt. Fy fan vad bra det här kommer att bli. Det blir rörigt till slut. Det är en massa delar och så är en extra takt här och så tar man bort en takt här. Ja, vi har försökt bena ut vad vi vill göra. Men det börjar låta riktigt bra så att jag är riktigt nöjd.
Det här var ju en dag av faktiskt en väldigt stor överraskning. Det kom som en glädje, energi, puls genom hela min kropp idag. Fått spela elgitarr hela dagen och det har varit fantastiskt roligt. Jag kan nästan lägga något sådär, något konstigt liksom. Den här låten, Barkbrödslåten, den hör ju verkligen hemma här på Orsa Hornberga gård tycker jag. Alltså det är bara att gå ut och titta på träden och skogen så känner man att ja, det var inte sista gången den här låten vi spelar här inne, det kan jag säga. Det var otroligt trevligt att ha hela det här gänget här. Hoppas vi ses snart igen.